Fredrik Wallin är på plats i ett för årstiden kylslaget årgäng med två hästar på inom ramen för V75, Global Collection i V75-2. Hon har gjort två starter i år. Hur är känslan med henne för dagen? Men det har blivit lite sporadiskt, hon har inte fått komma igång riktigt. Hon känns jättefin i jobbet, hon känns stark och rejäl, men jag tror att det saknas lite form på henne. Okay. Det är inte toppslag, men hon känns bra i ordning. Vad känns rimligt att hoppas på? Spåret är väldigt svårt, så att jag hoppas på är att hon tar sig iväg och så hoppas att det löser sig lite på vägen. Mm. Sen har du Orlando i V75-3, avdelningen efter. Hon kommer från en tredje plats på Tingsryd på en vass tid där. Vad kan man säga om henne för dagen? Men hon känns jättefin, hon känns bara bättre och bättre, så hon känns finare än vad hon gjorde senast och känns väldigt stark, hon var väldigt fin i jobbet i förrgår och allt pekar uppåt och jag tror att hon är väldigt bra i ordning. Mm. Och hur ser du på själva propositionen för henne? Det är ett lopp med fördel för ston. Ja, men hon står ju väldigt bra inne i klassen, sen spåret är inte bra för henne, men hon bör ta sig iväg och så får vi hoppas att hon löser det därifrån. Och känns det som en häst som kan blanda sig i segersidan? Men... ja, men det kan ni tippa det bättre än jag, men det är klart, jag tror att min häst är väldigt bra ordning för att vara hon.